Okay, so I'm gonna make a video about what I've been doing with my singing, and I've been in commercials and movies, TV series, and other things. So I'm gonna do this in Swedish, then I'm gonna do it again in English to get both versions, but it's basically exactly the same. So I start with the Swedish one for my Swedish audience. Som sagt då, så började jag sjunga, redan i lågstadiet lite grann, smått, men jag började, som jag minns på allvar, när jag var 11, sjunga varje dag, jag var med i kören, skolkören. Jag var 11, tror jag, skolan, och jag blir 52 höstet. Jag har ju sjungit varje dag för mig själv eller med andra eller för andra i 41 år blev det, va? Jag var 11 då, 83. Sen är det klart när man är sjuk och sådär. Riktigt dålig halsen, då har man ju inte sjungit. Så att jag har sjungit varje dag sedan dess, och så tog jag sånglektioner 85. En man som är, och jag tror jag var på sånglare. Sen för en annan man. Leo Landrätten, första 85-88, försökte mig på piano när jag var 7-81, men jag hade känsla för klaviaturet som tangentbord, men jag kunde inte sitta still och koncentrera mig med vänner. Jag var ute och lekte när jag var 7 på bakgården, och jag var 13, så jag vet inte, det bara inte blev så. Det kan jag väl ångra nu idag, för jag har känsla för pianomärken här, som sitter i piano, men jag kan inte spela någon sån. Så Leo Landrätt han då, och det var 85. Då var jag kom fram, sen Lena Bjelke, min gamla sånglärare från högstadiet, som var helt storslagen, och brett sångare också, sjungit mycket på Hallwylska palatset och spelat med sin fru som första violinist. Jag vet inte om hon vill nämna sig i de här sammanhangen, jag känner inte hennes namn. Hon första violinist 89 på Röla i Bergbergs Fantomen på Operan, musikalen när det gick på Oscarsteatern. Så han är fantastisk violinist, och han fantastisk sångare, och han var operettsångare. Det här kommer nu folk att bli arga när jag säger, men det lättaste sättet jag kan beskriva en operett, för det kanske inte är det rätta sättet, men det är ju mycket klassiska stycken från 1800-talet. Jag skulle säga att det är någonstans mitt emellan musikaler och opera. Nu kanske folk blir arga på mig som kan operett och jag kan inte det. Med andra ord att musikaler kan vara seriösa, men de är oftast lite mer lättsamma i handling och ja, överhuvudtaget framförande musikaliskt, och vad sa man andra om. Operett är lite mer allvarligt. Det här är min tolkning, jag kan ha fel. Medan då opera, det är gravallvarligt. Det finns komiska operor som bland annat Mozart har gjort, men jag kan alldeles för lite om det här för att kunna yttra mig om det. Men det är min uppfattning, att operett ligger någonstans mitt emellan musikaler och operan när det gäller seriositet. Men där kan jag fel. Kanske får stryka någon på stan. Jag sa som operetter, operetter är säkert minst lika seriösa som opera. Och det är då, många finns då från 1800-talet, han sjöng mycket det här förr i tiden. Det är en fantastisk sång som sjöng dessutom och helga natt på avslutningarna. I skolan, högstadiet på alla vägen, och vi hade avslutning på Josta kyrka på alla vägen. Det var höjdpunkten på året att höra Lennart Bjelke sjunga på helga natt. Så jag tycker sådana lektioner om 88. 89 tror jag också. Vårterminen i nian. Förlåt, 87-88 måste jag ha varit. Och terminen 9 var ju 88. Och sen återvände jag till honom när jag var 28-29, alltså 0-1-0. Det är 0-0-0-1. Så jag återvände till honom och filade lite på sångtekniken. En fantastisk lärare, fantastisk sångare, fantastisk människa. Annans fru då sjöng och spelade på min älskade mors begravning 2003. Då sjöng han tonerna av Sjöberg, det är något som mamma älskade. Ja, nej, men så jag har ju sjungit då, så jag var 11.
Sen gjorde jag låtar med en polare. Jag vet inte heller om han vill nämna sig med sammanhangen. Och vill han det så får jag skriva in något namn efteråt. Men han gjorde det mesta av melodierna och jag gjorde det mesta av texterna. Ibland hjälpte jag till, eller hade jag någon idé på melodierna. 95-99% av melodierna vi har gjort har han gjort. Och jag har gjort hälften, eller 70% av texterna av de låtar vi gjorde. Sen hade han några fina texter. Och nu var han väldigt aktiv själv, helt och hållet skriver text och musik. Finns på Spotify och vill han så lägger jag gärna upp länken till honom. Vi låtar framför allt 94 till 99, nej 94 till 01 gjorde vi mycket låtar. Han heter Rengberg, så han blir 51 år. Sen har vi jobbat mycket med, så ska vi kalla det vanliga jobb, riktiga jobb. Så det där har kommit lite sedan vi lärde känna alla på ett jobb, 91, han blev större. Men vi gjorde låtar och jag fick några av de låtarna spelade i radio i Turkiet när jag var reseledare där 97. En radiostation med 2 miljoner lyssnare och sen skickade vi in låten P3 Demo 98. Den låten var ju då den som jag använde och skickade in. Det var en tjej som fick den låten och jag vet inte om hon vill den nästan i någon sammanhang. Så jag vill om det får en och så ska jag. Men hon sjöng på demot som sändes den 5 december. Men jag hade också spelat in den. Och det var den låten jag skickade in året efter. Men det blev någon sökte till musikalen Lejonkungen då i Hamburg. Och det var då den sa, kan du dansa professionellt? Jag bara, nej. Men vi hörde ju sång och det hade räckt för en roll i ensemble. Alltså de här bakgrundsdjuren som spelade i Lejonkungen. Det är ju fantastiskt. Fantastiska körarrangemang. Jag har sett Lejonkungen 2 gånger i New York. 04 och 11. Jag har sett den 5 gånger i London. Mellan 2011 och 2013. Det är fantastiskt. Har du möjlighet och råd så åk till New York. Är den bästa uppsättningen på Broadway. Lejonkungen i London är okej. Okay, men den är inte lika bra som den i New York. Det är bara inse. Sen var jag då resledare 97. Då var det guidernas kabaré och sjöng och var fantomen på operan där en kort stund 97 för en resebyrå eller researrangör i Turkiet och då var det folk från Sverige och ja, hela Norden och Storbritannien och Tyskland som kom och tittade på den här kabarén och hade flugit ner med det bolaget jag jobbade alltså jag sjungit då hela mycket bröllop, någon begravning, mycket dop. Det har jag gjort i princip sedan 90-talet. Och jag sjunger ju varje dag, så sjunger jag i min liveband och har jag gjort ett coverband som jag sångare både i Sverige och utomlands och både i Asien och Afrika. Och 94 var jag i Marocko och sjunger lite där som gästsångare. Alltså utan att få betalt. Och sen då det här verkar ju bli jätte... Oj, där var ja. Och sen, jag får ta filmerna för sig då. Och så fick jag låta han spela den 01 i radio. Som heter Give You My Time. Och den skrev jag 01-texten och så gjorde min polare då. Han gjorde en melodin. Så är det en annan gammal polare från högstadiet som proddade den. Och sen har vi då sjungit karaoke. Så det var... 20. I 32 år har jag sjungit karaoke. Och sen sjungit med liveband då. Allt från 94 och framåt. Jag har inte ett år blivit. Sjungit med liveband. Och alltså då och då. Inte hela tiden. Låtar spelade i radio. Mycket bröllop och dop. Jag sjunger på oftast vänners då. Men annars också är jag anlitad någon gång. Så det är mycket sång. Det har varit mycket sång och det kommer fortsätta vara. Det var det om sången. Fortsätt.